Hallå, glad påsk. Par timmar tills Allsvenskan 2024 börjar. Spännande. Det är lite smygpremiär idag som man brukar säga. En match så att säga. Mellan IFK Norrköping och Malmö FF. Sen är det fler matcher söndag och måndag. Vi börjar bakifrån då. På 16:e plats och åker ur tror jag Gais gör. Känns som väldigt svagt gäng. Har gjort det väldigt bra sett i förutsättningarna. Men har en för svag trupp. Allsvenskans svagast tycker jag. Så att de kommer sist. På 15:e plats hittar vi Mjällby. Ja, tror tyvärr Mjällby ryker. Tycker kul med småklubbar som gör det bra. Men ja, för svagt där också. Åker ur. Kör vi på kvalplats hittar vi Kalle Karlssons Västerås. Också gjort det jäkligt bra. Och jag tycker Kalle är väldigt spännande tränare. Truppen, så där, men bättre än Gais som Mjällby bedömer jag det. Många bedömer att kanske Göteborg till och med är svagare än Västerås. Jag gör en annan värdering där. Göteborg är en vilande stor klubb kan man säga. Jag har ju grusat något fruktansvärt de senaste åren. Men jag tror ändå att Göteborg kommer på 13:e plats precis ovanför kvalsträcket. De klarade sig i Allsvenskan i fjol med matchens sista spark. Hade de inte satt den så hade de fått kvala sig kvar. Men vi får se. Vi får se om... Nej. Göteborg ska vara i Allsvenskan tycker jag, så att de får vara kvar. Enligt mitt tips också. Går vi vidare med nummer 12. Laget med Allsvenskans mest spännande tränare skulle jag säga ändå. Olof Mellberg och hans BP. Fick faktiskt frågan om att vara förbundskapten. Som han tackade nej till. Det tycker jag, det gillar jag ändå på något vis. Jag hade gärna sett Mellberg som förbundskapten. Även om Jon Dahl Tomasen är spännande också. Trots sin något offensiva fotboll då enligt min smak. Så att gamla hedliga BP på 12:e plats. Gillar BP. Hade varit kul någon gång att BP kom högst av Stockholmsklubbarna. Kommer nog förmodligen att hända. Eftersom de producerar talanger som plockar AIK, Djurgården och Hammarby upp dem i princip. Men. Går vi vidare med stabilt lag, klassiskt lag. 11:e plats, Halmstad bollklubb. Tufft att möta Halmstad borta. Jag tycker de är för stabila för att komma längre ner helt enkelt. De har Baffo där bak och Ante Johansson va. Så att, nej men det känns stabilt så de kommer 11. Sen har vi ett spännande lag också, lag 10, Sirius. Också, ja. Det är många liksom mittenlag som är liksom för bra för att åka ut. Så Sirius kommer komma på en stabil 10:e plats och inte vara ner medblandat i bottenstriden på något sätt. Då har vi 9:an då, Värnamo. Bra lag, kul lag skulle jag känna. Fan kul, det ska också vara allsvenska tycker jag. Har de inte högre för att de tycker att det finns bättre lag? Till exempel Kalmar. 8:e plats. Mycket ja, som alla andra lag lite ojämna. Allsvenskan är ju också en väldigt ojämn serie. Lagen kan slå lite hur som helst, slå varandra och förlora mot varandra och hitan och ditan så att säga. Men vi tar Kalmar på en 8:e plats. Sen kör jag nummer 7. Andra Stockholmsklubben om man räknar BP. 7, Hammarby. Pratas mycket om Hammarby som vanligt egentligen. Men har ju för svaga helt enkelt för att ha någonting med övre topp 5 att göra. Så att jag sätter dem på en 7:e plats. Det känns som att 7:a, det är liksom deras, ja, det är deras placering år helt enkelt. Lag nummer 6. Jag tycker jag tippar dem snällt. Jag hade lika gärna kunnat satt dem på 8 eller 9, men Norrköping. Tycker att de har otroligt hög högsta nivå och en väldigt låg lägsta nivå. Det är väl kanske allsvenskans ojämnaste lag sett i prestation så.
i sina bästa stunder svinbra. Skulle absolut kunna till exempel göra Malmö en match idag om de kommer få till det. Dock så tror jag det inte blir så. Men vi får se. Lag 5 här, AIK. Snackas mycket om AIK också. Men jag tror inte på topp 3 faktiskt. Nej. Jag tycker att det finns betydligt bättre lag. För på fjärde plats har jag Elfsborg. Att inte de vann guld i fjol, tror att vissa av spelarna kommer ta med sig i graven helt enkelt. Ångest. De har alltså Degerfors hemma näst sista matchen. Behöver vinna, då är det klart. Nej, de grusar och spelar oavgjort mot Degerfors. Lever fortfarande alltså då, inför sista matchen mot Malmö. Räcker med en poäng om jag minns rätt. Malmö vinner ju såklart på en straff. Så att, de torskar med minsta möjliga marginal och tror många grämmer sig än fortfarande. Lite sämre tror jag i år, men ändå en fin fjärde placering väntar Elfsborg. Då har vi topp 3 då. 3, Häcken. Numera Göteborgs bästa lag. Har potential att nå högt. Har sålt bra spelare genom åren. Nej, det är så. Det är som har åkt om IFK Göteborg och grönjävligt. De senaste åren, det trodde man inte. Man minns ju när Häcken låg ner och skvalpade och slog som existens i Allsvenskan och Superettan och allt möjligt. Nej, så då kommer 3. Sen de mest lätt tippade platserna som det blir, helt enkelt. Ja, lag 2 i Allsvenskan, Djurgården. Har Albin Ekdal, har Lukas Bergvall, har en stabil grund, jättebra, jättefina på alla sätt och vis. Kommer nog ändå komma, så, ja. Ska se på att det kommer 8 poäng bakom minst. Ettan som är, jag sticker ut hakan och säger att det är Allsvenskans bästa lag genom tiderna. Jag har svårt att se något lag konkurrera med. Det skulle möjligtvis kunna vara Djurgården 0-3 kanske. Malmö de själva 2014 var också jävligt bra. Men det här är så... Ja. Malmö FF vinner Allsvenskan. Det är nog det lättaste guldtipset någonsin. Frågan är om de gör det obesegrat eller inte. Ska vi vara lite roliga och säga och sticka ut hakan att Malmö vinner Allsvenskan helt enkelt. Yes, så grattis Malmö. Säger vi då. Då ska vi summera lite på de viktiga platserna då. Åker ur Gais som Mjällby. Västerås får spela negativt kval. Och topp 3 har vi Häcken 3, Djurgården 2 och Malmö FF 1. Då får ni ha en fortsatt trevlig påsk i det där kalasvädret. Så ses vi kanske ute på arenorna här sommar. Ha det gött, hej.